Hej, vad kul att du vill lära dig mer om hur man kan skapa serier med Google-presentationer. Vi börjar med en tom sida. Det första man vill ha är ju någon form av bakgrund där den här berättelsen ska utspela sig. Då går man upp hit till bakgrunder. Då väljer jag bild här. Om jag har en bild som jag vill använda, då kan jag ladda upp den här. Men jag vill leta reda på en bild. Och jag vill att min berättelse ska utspela sig i en skog. Då skriver jag skog här. Klickar på enter och då får jag upp massor med förslag och då kan jag raka och välja. Jag väljer den där skogen. Och så infogar jag den. Tar en liten stund innan jag laddar upp det. Trycker på klart. Då har jag min skog där. Så vill vi också ha lite invånare i den här skogen. Då trycker jag här på infoga bild eller hittar jag samma här under infoga. Där hittar jag också infoga bild. Så då klickar jag på bild och här kan jag också om jag har ritat figurer själv. Till exempel som jag skannat in eller hittat andra bilder eller fotat. Kan välja där, ladda upp från min dator eller om jag har dem i min Google Drive. Men jag vill leta efter några för jag har inga bra bilder. Och jag skulle gärna vilja ha en bild på en hare. Men jag vill ju inte ha den här vita ramen runt omkring som kan bli på bilder. Utan jag vill att den här bilden ska vara genomskinlig. För att hitta genomskinliga bilder så kan jag skriva PNG först. För det är ett bildformat som inte har någon bakgrund. De är alltså genomskinliga. Så skriver jag hare så får vi se vilka alternativ jag får. Nu kan det vara så att flera av de här faktiskt har en bakgrund i det här läget. Så man får prova sig fram och inte bli allt för besviken. Jag provar den här och infogar den. Då ser vi att den var genomskinlig men den var ju på tok för stor för min skog. Så då tar jag tag här nere i krysshörnet, klickar och så kan jag dra den så den blir mindre. Jag kan naturligtvis göra den större också om jag hade råkat göra den för liten. Jag tänker att det där kan vara ett lagomt. Skulle det vara så nu att jag vill att min hare ska titta åt andra hållet? Kan jag ta tag i den här blå pricken på den här sidan och dra den över till andra sidan. Ni ser när den här röda diagonalen kommer, då har bilden samma format förut. Då blir den inte ihoptryckt eller utdragen. Och då vänder jag den på sig. Nu vill jag också ha en groda till min bild. Gör jag samma sak, väljer du bilder, sök på webben. Och istället för hare så skriver jag groda. Kanske inte är så nöjd med det. Då kan det löna sig att söka på engelska. Då kan man få fram fler bilder. Jag vill gärna ha en tecknad groda. Då kommer det fram fler alternativ. Jag väljer den här. Och även den är jättestor. Ta tag i hörnet och gör den lite mindre. Sätter den i min skog. Jag har en lite större också så de får ungefär samma storlek. Nu vill jag ju ha lite pratbubblor till mina figurer. Och de hittar jag här under form. Och där har vi bildtextrutor. Och så har vi några förslag på pratbubblor här. Då kan jag skapa min pratbubbla. Den här kan jag också flytta på. Jag kan dra ut den här pratpekaren. Så kan jag ändra färg. Se till att den är markerad. Gå upp hit till hinken. Då kan jag välja vilken färg jag vill på den här. Och jag kan också välja om jag vill ha någon annan kantlinje. För att den kantlinjen ska ha en annan tjocklek. Oj, det blev lite väl tjockt. För att skriva en text här i, bara dubbelklickar på den. Då får jag fram min skrivmarkör. Hej, jag heter... Så vill vi att grodan ska svara någonting. Samma sak igen. Infogar en form. Ta en annan pratbubbla den här gången. Dubbelklickar för att få text. Hej på dig. Nu vill jag få den här texten i mitten. Så jag markerar den. Går upp hit till justera och väljer mitten. Och så vill jag också ha en annan typsnitt. Och jag kan ändra det. Jag kan göra texten större och jag kan ju också ändra färg på den. En vit text och då kan jag gå här till
min hink fyllningsfärg igen. Om jag vill ha en väldigt mörk bild, då kan det vara bra med en vit text. Då så, då har vi 4 objekt i våran bild. Och nu vill vi börja programmera de här så att det rör på sig. Det första jag vill ska hända är att den här haren ska komma insusande. Så då markerar jag haren. Och sen går jag upp här på animera. Och när jag klickar där, då får jag upp den här sidopanelen. Och då ser vi att här är haren markerad. Och jag vill att den ska komma inflygande på från vänster. Så då finns den här rutan här. Går jag in, flyger in från vänster, väljer där. Jag vill att det här ska göras när jag klickar. Här kan jag välja fart på hur fort den ska komma in. Jag tycker att det där blir lagom. Nu vill jag ju ha fler animeringar. Om jag trycker på att animera där igen, då ser vi att jag är fortfarande vid haren och den vill jag inte göra animera mer nu. Så den där tar jag bort. Så går jag hit bort, markerar att nu vill jag animera pratbubblan. Lägger jag till en animation på den. Och den vill jag att den ska synas efter att haren har flugit in. Grodan har jag tänkt ska stå där hela tiden. När haren har pratat klart, då vill jag att den här pratbubblan ska försvinna. Och då vill jag ju inte att den ska göra det med föregående, för då kan det gå väldigt fort och bara blinka den till. Utan det vill jag ska hända när jag klickar. Och sen vill jag att den här pratbubblan, grodans pratbubbla, ska visas istället. Så då lägger jag till en animering för den. Och då väljer jag att den ska synas tillsammans. När den här första pratbubblan försvinner så ska grodans pratbubbla dyka upp. Så det är så man gör sin programmering. Skulle det vara så att jag vill byta plats på någonting, då kan jag klicka här och så bara drar jag iväg den och byter så att den står där jag vill ha den. För att kolla hur det här blir nu, då behöver jag inte starta hela presentationen, utan jag går ner här och spelar upp. Och då spelar jag upp just den här sidans animering som finns här på sidan. Så då börjar vi med grodan och när jag klickar så kommer haren in och pratbubblan dyker upp. Och så försvinner den och så kommer nästa pratbubbla fram. Så här fortsätter man sen för att bygga hela sin serie. Så vi ska titta på ett exempel som jag har gjort. Då är det Luman och Hoppe här. Och då ser vi att jag har 2 figurer. Här är det Hoppe. Som har en programmering här att den ska flyga in från vänster när jag klickar. Och sen så är det pratbubblan som Luman har. Som ska synas med föregående. Och så kan jag lägga till animation här. Och där ser vi att den här andra pratbubblan försvinner. Och så kommer Hoppes pratbubbla in. Ser vi här. Och sen kan man ju lägga till fler pratbubblor. Så här ser vi att jag har 2 stycken. Så då kan man ju bara välja att här syns den första. Så försvinner den. Och så kommer den fram igen, den andra. Och då ser det ut som det är samma tomte som pratar. Men man ser bara en pratbubbla i taget. Här ser vi att jag har 2 stycken. Så den första kommer fram och försvinner här uppe. Den andra kommer fram och försvinner här nere. Och så provar man att spela upp och se om det blir som man har tänkt sig. Annars kanske man behöver byta plats på någon. Eller helt enkelt bara slänga bort dem. Så nu ska vi se hur den här serien blev. Startar jag presentationen och så klickar jag framåt. Då kommer haren in, den första pratbubblan visar sig. Första försvinner, andra pratbubblan kommer fram. Den försvinner och så kommer den sista fram. Och så har jag valt att båda figurerna ska försvinna tillsammans. Alltså med föregående ut ur bild. Sen har jag lagt den till en till animation. Och det är på själva bilden. Så när jag klickar nästa gång. Då kan man välja att den ska byta på olika sätt. Och här vill jag få en känsla av att man bläddrar det. De kommer tillsammans inflygande från vänster. Pratbubblorna visar sig en i taget. Och där var det slut. Man kan ju också göra en serie så att den blir mer serielik. Så här man har serierutor på samma sida. Här har jag gjort precis som förut. Jag har byggt bilden med former och med bilder som jag har sökt. Så jag har byggt den här första bilden. Och sen har jag kopierat den och klistrat in 2 likadana. Och efter det så har jag animerat paratbubblor så att.
Då har jag valt att alltihopa ska ligga kvar. För då blir det ju mer likt en serietidning. Om man gör på det här viset, då kan man ju även skriva ut dem. Om man vill sätta upp dem någonstans. Så, det var min genomgång av hur man kan programmera serier i Google-presentationer. Så, om du är sugen på att göra en egen sån här presentation. Men inte riktigt kommer ihåg vad jag sa eller hur jag började. Så om du läser QR-koden så kommer du till min Where to Find Me. Och här hittar du Fröken Persson tipsar. Det är en hemsida jag har snickrat ihop. Här under Workspace. Så hittar du den här presentationen som jag har visat här. Så var nyfiken. Våga prova och dela med dig. För det är så vi hjälps åt att bli bättre. Nu är det din tur att prova. Så lycka till!